Nu har vi en herre här som heter Fredrik von Feilitzen. Han står där borta, ja. Fredrik är mångårig styrelseledamot i samfundet Sankt Erik. Och han företrädde dem igår i förrgår vid domstolsförhandlingarna. Får vi höra några synpunkter från dig, hur du upplevde de här två dagarna? Jag har inte förberett någonting alls, men jag kan säga några ord om det jag sa. Jag punkterade och gick in på sånt som inte hade sagts tidigare, kan jag väl säga, nästan enbart. Jag började med det här med värdekärnorna som staden gör en stor affär av, att Blasieholmsudden inte är en värdekärna i riksintresset. Och då kunde jag visa att några av de allra viktigaste områdena i Stockholm inte är värdekärnor i riksintresset, så det är inte något bevis överhuvudtaget. Och ett stort område som vi har precis bredvid oss, det är det med Dramaten, Kungliga Hovstallet, Kronobageriet, Artillerigården, Hedvig Eleonora kyrka, första Strandvägspalatset där borta, inget i det området är värdekärna. Alltså det är värdelöst, men trots att jag sa och visade bilder och även nämnde andra områden i Stockholm, på Kungsholmen tog jag som exempel med Serafimerlasarettet och så vidare, så hävdar de ändå att det här med värdekärna var väldigt viktigt. Det är två av de sju punkter som stadens expert redovisade. Så det är inte så lätt med argumenten. Sen gick jag in lite på vad tullhuset innebär. Och att jag tror inte någon har nämnt det tidigare, men det finns tre kungliga tullhus i Stockholm. Nämligen det stora tullhuset på Stadsgården, tullhuset från 1700-talet på Skeppsbron och sen det här tullhuset. Så det är alltså ett tullhus, kungligt tullhus från vardera århundradet, 17, 18, 19. Och sen gick jag in lite mer på själva miljön, att det är en helhetsmiljö som är det viktiga, inte enskilda byggnader, och att det finns det rester i marken efter spår, det finns en hel del intressant vad gäller magasinen, det här så kallade kokhuset var inte alls det viktiga att det var ett kokhus, utan det var ett våghus, och vågen var ju oerhört viktig i hamnen. Och i våghusets övervåning så bodde vågmästaren, som alltså var chef för verksamheten där. Det här framgår mycket, mycket väl utav de ritningar som finns bevarade. Sen gick jag in på stadens siktlinjer. Man har redovisat fem siktlinjer för hur den här jättegyllene byggnaden ska te sig i stadslandskapet. Och de är väldigt begränsade. Man har valt fem punkter och man skulle ha valt betydligt fler. Och de punkter man har valt, hade man bara gått några meter åt sidan så hade intrycket blivit helt annorlunda. Och ett av de allra viktigaste platserna är Slottsbacken, som man inte har tagit som siktlinje. Däremot har man tagit en plats mitt nedanför slottet, och där ser man att Nationalmuseum ligger fritt. De kallar det för solitär upprepade gånger, men kliver man upp på Slottsbacken så ser man att det inte alls är så, utan det här jättestora Nobelhuset löper samman med Nationalmuseum. En annan siktlinje som vi kan ana här, det är Djurgårdsbron, som också är en väldigt viktig punkt att redovisa. Där passerar nästan alla Stockholms turister. Och därifrån ser man idag mycket tydligt stadshustornet i fjärran, och det kommer bli en liten översta delen bara kommer man se om det här huset byggs. Sen tar jag lite om, det finns tre nattbilder redovisade i stans enormt omfattande material. Och det är bara med själva huset, Nobelhuset och den närmaste omgivningen, man har inte visat i sitt stora sammanhang. Och framförallt har man inte visat några skymningsbilder. Och skymningen är någonting som är unikt för Norden. Och om man har en starkt lysande gyllene byggnad i skymningen, så dödar den ju omgivningen. Och man har tidigare gjort utredningar och varit väldigt noggrann i Stockholm när det gäller hur man gör fasadbelysningar exempelvis, för att inte vissa byggnader ska konkurrera med andra byggnader just i skymningsljuset. Det gäller slottet inte minst, där man har en mycket diskret fasadbelysning, har ni säkert tänkt på. Man tänker nästan inte på den, men den ska inte vara starkare än så. Stoppar man in en sån här självlysande byggnad så är det är en katastrof för omgivningen, vill jag påstå. Så slutade jag säga några ord om det arkeologiska här, att man inte borde göra samma misstag som man gjorde när man gjorde grävningen framför riksdagshuset för ett byggat parkeringsgarage.
och där man upptäckte att det fanns mycket mer bevarat än man hade anat. Men där kunde man ångra sig och slopa garaget och istället göra ett museum. Och precis på motsvarande sätt måste man kunna göra här. Det är ganska säkert att det finns väldigt mycket bevarat, inte minst från Vasas byggnadstid. Och då skulle man kunna göra ett museum som man kunde koppla ihop med Vasa, med båten emellan exempelvis. Det var det. Tack så mycket. Tack.